Stekt strömming, det är ju en basvara i Sverige. Flera generationer har växt upp på detta. Nu har Östersjön blivit så förgiftad av dioxin så att man bör inte äta strömming för ofta, tyvärr. Annars är det en väldigt god mat. Jag har gjort två videor tidigare om hur man gör strömmingslåda. Det kanske inte är så farligt för oss äldre, men gravida kvinnor och barn och ungdomar ska vara lite försiktiga. Och rekommendationen för dagen är att man inte äter strömming från Östersjön mer än 2-3 gånger om året om man tillhör de här grupperna. Det finns ju annan strömming också, egentligen ska inte den kallas för strömming, men småsill som fiskas ut i Atlanten. Så de behöver inte vara helt utan i alla fall. Men vi andra kan unna oss en riktig sån här Östersjöströmming som är lite mindre och delikatare än de som fiskas ut i Atlanten. Strömming är ju sån där mat som halva generationer har växt upp på, strömming och sill. Här gör vi en enkel variant av strömmingsflunder som vi panerar och marinerar med lite senap. Vi börjar med att göra senapspaneringen. Det är en tesked senap. Det gör inget om man tar en matsked heller. Det är en smaksak. Det här är en väldigt mild senapssmak. Och från början i receptet var det nog slottssenap den andra teskeden. Men vi tog vad vi hade och det var sån här söt senap. Och det fungerade jättebra det också. En deciliter grädde kan vara lagom till den mängden strömming som vi tänker använda. Och sen vispar man ihop det här. Ägget är ju med för att det ska fästa vid på strömmingen lite bättre. Och så lägger vi strömmingen i den här marinaden och låter den stå. Antingen kan man låta den stå i flera timmar eller över natten. Eller också bara en liten stund medan man kokar potatisen och gör i ordning resten av maten. Vi panerar den här strömmingen i rent rågmjöl. Man kan ha rent ströbröd eller en blandning av rågmjöl och ströbröd. Det går bra vilket som. Vi tycker det här är bäst. Vi har i en hel tesked salt i den här deciliten rågmjöl. Därför att det är ju ingen salt i marinaden. Och strömmingen behöver salt för att smaka någonting. Sen lägger vi våra flundror med skinnsidan ner i det här rågmjölet och lägger ihop dem två och två så att det blir flundror. I det här läget har man ju väldigt fria händer att göra variationer på det här. Man kan fylla med dill, med persilja, gräslök förstås, kaviar är inte så tokigt. Ansjovis går bra. Den här gången så gör vi utan någon annan fyllning än den här senapsmarinaden. Vi vill ha neutrala strömmingar. Det kan vara en fördel om man planerar att lägga in dem. Man kan ju lägga in överblivna stekta strömmingsflundror i en 1-2-3 lag med lite lök, kanske kryddpeppar och lagerblad. Men det funkar hur man än gör. Och det är ju jättegott att ha kallt och lägga på en macka. Men det får vi beskriva någon annan gång. Vi steker det rikligt med smör i en ganska het panna. Vi vill ha ordentligt med färg på strömmingarna utan att de blir allt för genomstekta. De ska ju vara saftiga inuti och knapriga på ytan tycker vi. Efter en minut eller två så är det dags att vända på dem. Det tar inte mer än så att steka de här små strömmingarna. Har man lite större strömmingar kan det nog ta 2-3 minuter på vardera sidan. Man vänder när man fått fin färg. Ni ser på bubblorna i stekpannan ungefär hur het den är. Hög medelvärme kan man väl säga. Och sen får de steka en minut eller två på andra sidan.
Det är ju inte konstigare än så att göra stekt strömming. Det är ju en enkel maträtt. Man behöver naturligtvis inte marinera i någon senapsmarinad eller så. Man kan istället bara vända dem i ströbröd och bre lite senap på insidan om man vill ha senapsmakande strömming. Men det här är en ovanligt mild och behaglig variant som vi har fastnat för. Det sägs vara Tore Wretman som kallade det här för operakällarens stekta strömming. Den respekterar strömmingens egen smak kan man väl säga. Man tillsätter inte några egna starka smaker. Men det är verkligen inte något man måste göra. Jag kan mycket väl tänka mig att göra en annan fyllning nästa gång jag steker strömming. Men det här är nog den variant som vi har gjort oftast. Så här fina blir de när man har stekt allihop. Och ett litet observandum när man steker strömming, det är ju att vi har inte tagit bort ryggfenan som sitter mitt på varje sån här strömmingsfilé. Alltså en på varje sida av strömmingsflundrorna. Den är lite stickig, den sitter med små stickiga ben och är inte så rolig att få i munnen. Så har man inte tagit bort den innan så får man ta bort den på tallriken och det gör jag här. När jag gör strömmingslåda, där har jag gjort två videor på, så har jag visat hur man klipper bort den här innan man tillagar strömmingen. Men om man klipper bort ryggfenan så är det risk för att man trasar sönder sina strömmingar för mycket så att det blir svårt att göra flundror av dem sen. Så därför låter vi dem sitta kvar. Där pillar jag bort en. Låter vi dem sitta kvar tills vi har stekt dem. Strömmingen blir mjukare då så är det lättare att lyfta bort dem. När de är råa då får man nästan klippa bort dem tror jag. Man kan dra bort dem också om man tar i ordentligt. Jag har gjort en särskild video för hur man gör ett bra mos. Det ska inte vara något sånt där löst potatispuré tycker vi, utan ett fast mos utan konstigheter. Man kan äta många olika saker till. Ättika och som jag, rödbetor. En del äter till och med lingonsylt. Pröva får du se vad du gillar så hörs vi igen. Hej så länge!